Jag är inte så bra på franska, men jag är bra på klänningar. Elsa är antikdeckarnas nya vintage-expert. Det är så himla mycket 60-tal med den här färgen. Men formen är ju en typisk så här, prom queen dress. Den här väskan är designad av Elsa Schiaparelli. Och sakers rätta värde ställs på sin spets hos familjen Klerup. Har du verkligen kollat noga på det här? Det här var dammigt. Antikdeckarnas säsong startar torsdag klockan 8 i TV4+.